Daniel Gustafsson nominerad till årets nykomling. Hur ser du på den nomineringen? Nej, det är självklart kul att vara nominerad. Kul att bli uppmärksammad för något man har gjort bra. Är det. Så det. Hur ser du tillbaka på ditt bordtennisår? Nej, men 2017 var väl, det var mitt bästa år någonsin var det. Framförallt med lag-VM-guldet och sen EM-silvret och EM-bronset. Så det är klart, det var mitt bästa år. Så det var kul. Och på plats här nu på Parasportgalan, hur är känslan? Nej, men jag har inte varit här förut, så det blir spännande. Se vad de erbjuder, så det blir kul. Hur ser du på dina, så att säga, segerförhoppningar idag? Nej, men de är väl rätt goda. Sen har de andra också gjort fantastiska prestationer. Så nej, det blir spännande. Blir det. Vi önskar lycka till. Ja, tack så mycket.